Och Sinan, ditt mål blir matchen sända. Skönt med 3 poäng. Fantastiskt skönt. Känns bra. Går ut och vinner, så som vi ska göra. Berätta om målet. Nej, jag får ett inlägg från Malke som jag rushar på och nickar in den. Men det enda jag tänker på är att få den på mål. Liksom. Jag ser inte hur han räddar, men tydligen var det en ganska skön räddning han gjorde. Och sen ser jag att bollen kommer ner till mig igen och sen var det bara att lägga den på bortre. Så att det var ganska skönt. 4 mål på 4 matcher, det är inte så illa. Ja, inte så illa med tanke på 5 matcher från start. Känns bra, men man får inte få någon hybris eller så, för det är en lång säsong kvar. Men vi är på rätt väg i alla fall, åt rätt riktning. Det är bara laget vinner, så, och om jag kan ta dem åt rätt riktning så kommer det här gå bra. Ni har 18 avslut och du har ett par lägen till att utöka. Hur tycker du matchen kändes i stort? I stort, jag tycker Värnamo rullar bollen bra och överraskande bra faktiskt. Det är unga spelare som är faktiskt jätteduktiga, absolut. Men vi visar liksom att med våra tacklingar och närkamper att det är vi som bestämmer här. Men de rullar bollen bra och sen har jag ju i andra halvlek där en chans som jag kommer lite ensam där. Så då tänker jag på bortren och jag får en riktigt bra, alltså riktigt bra träff och bra sikte på den liksom. Och det känns som att det här blir mål, men sen ser jag att fingertopparna kommer från ingenstans och sen så räddar han. Det var en jättebra räddning, all eloge till honom. Och sen har jag en chans till där, men jag har ingen vinkel där liksom. Men skönt att vi gick ur med seger i alla fall. Men lite oroande, du fick byta och tog det lite åt låret. Hur känns det? Nej, det är bara säkerhetsgrej liksom. Jag har haft lite känningar den här veckan. Sliten baksida liksom, ingenting mer med det. Och jag kände att om jag tar några rusheter så kanske jag kan få ont. Och jag ville inte ta den risken, så jag bytte ut mig direkt själv. Så det var inga problem alls. Och matchen på onsdag, ingen fara för den? Det tror jag. Jag tror inte det ska bli något hinder.